God morgon och välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska. Easy Swedish. Easy, easy. Lätt, lätt. Idag är det lördag den 27 april 2024. Och vi ska promenera. Jag sitter i bilen. Varför? Ja, eftersom jag har precis kommit. Men vi ska ut. Vädret ute. Titta. Fönstret. Och det är vattendroppar. Kolla framåt också. Titta. Aj, aj, aj. Det regnar. Det regnar och det är kallt. Det är 3 grader bara. 3 grader varmt. Det är jättekallt. Det här är en parkeringsskiva. Ställ in ankomsttiden vid pilen. Så klockan är 10. Klockan är 10. Och vi börjar promenaden. Titta, sprickan. Det här är en spricka i rutan. Bilrutan. Aj, aj, aj. Nu måste vi gå ut. Okej. Hur mår ni alla? Mår ni bra? Solstrålar och ja, från Schweiz. Vi behöver lite solstrålar här. Kolla, det är mulet. Det blåser. Det regnar. Allt på en gång. Vi är så trötta. Vi vill ha vad vill vi ha? Vi vill ha vad heter det? Vad heter det? Vi vill ha sommar eller vår åtminstone. Jag behöver ett paraply. Titta, det här är våra shoppingpåsar. Shoppingkassar. Vi ska handla, eller de ligger här bara, alltid. Då ska vi se, vad var det? Oj, kolla här. Det här är en blomkruka. Men den är sönder, kolla. Det är en blomkruka. Det här är botten. Det är botten. Det här är överdelen. Så här var det. Den var jättefin. Ser ni själva? Hur ska det vara? Så ungefär. Den var mycket fin. En kruka. En blomkruka. Men det finns sprickor här också. Det är sprickor och den är sönder. Den har gått sönder. Den har gått i 2 bitar. En bit, 2 bitar. Så den är sönder. Vi ska slänga den. Man kan inte reparera den. Så jag lägger den tillbaka i papperspåsen. Så. Och så. Men jag behöver ett paraply. Jag ska se om det ligger här någonstans. Ja, kolla. Jag har många paraplyer här. Och här var det ju handskarna. Okej, jag letade efter dem. Det här är såna här latexhandskar. Engångshandskar. Jag letade efter dem. De ligger här. Då vet jag. Jag tar ett paraply. Jag har 1, 2, 3 paraplyer. 4. Det är 4 stycken. 4 paraplyer. Vi ska se nu. Jag tar den här. Stora svarta paraplyet. Det stora och svarta paraplyet. Så. Det här. Ett stort och svart paraply. Nu måste jag stänga den också. Nej, det går inte. Jag får göra det sen när jag kommer tillbaka. Så jag stänger bilrutan också. Så. Nej, det gick inte. Nej, det går inte. Usch, vad ska jag göra? Så. Aha, nu gick det bättre.
Så. Och så låser jag. Så. Nu är vi redo. Och ja, nu gör jag rätt. Eller hur? Så. Här är jag igen. Nu ska jag öppna mitt paraply. Det regnar, men det regnar inte så mycket kan jag säga. Det regnar inte så mycket. Det småregnar. Men det är kallt. Jag måste stänga jackan. Jag stänger jackan. Man behöver fortfarande en vinterjacka, förstår ni? 27 april, hur? En vinterjacka. Jag brukar ha en vinterjacka tills det blir 10 grader varmt. 10 grader. Så när det blir 11 grader, då kan jag byta jackan. Annars, nej. Titta vilket stort paraply. Så. Det här paraplyet är jättestort. Man kan gå 2 personer. 2 personer säkert. Så. Men ni får inte titta på mig, ni får titta framåt. Det snöar i Uppsala. Va? Alltså, vilket väder. Så, vi ska promenera i ett område. Vi ska promenera i ett område i Steninge. Så gör vi. Vi ska promenera i ett område i Steninge. Det är Sigtuna. Det är Steningeladan här. Och jag vill gå faktiskt dit och promenera. Det här är ett nytt område. Det är ett nytt område för mig. Jag har inte varit där. Eller jag ska kolla mikrofonen. Så jag gör det. Så, det är bättre. Så jag har inte varit där. Vi ska promenera i ett nytt område. Jag har aldrig varit där förut. Det där är Steningeladan. Stenladan. Och det kommer rök ifrån ett fönster. Eller så är det vattenånga. Ser ni? Det finns en restaurang där. Det är en restaurang. Och här är det en massa stenar. Okej, vi går här i alla fall. Jag tror inte att man får gå här riktigt. Men nu är jag här uppe. Kolla. Det är en vattenånga. Frys in hösten. Svettas in våren. Intressant. Jag har inte hört. Det är en stenlada. En gammal. Men här finns det eller flera butiker. Restauranger. En restaurang. Och här kan man äta frukost, lunch, middag, vad som helst. Det brukar vara populärt faktiskt. Och det här huset är nytt också. Det ser ut som, ni vet, ett hotell. Ett jättekonstigt hus. Det här huset ser ut som ett hotell. Som ett hotell någonstans där man åker skidor. Många fönster, stora fönster. Det här är Sigtuna. Det är Sigtuna. Och det här är baksidan av stenladan. Stenladan. Och det här är också ett hus. En mindre variant. En mindre variant. En större variant. 2 hus. Det här huset är större än det här huset. 147. Vad är det för gata? Jag vet inte. Titta vilka fönster. De är jättestora och man kan ha uteplats här. Eller hur? Det finns plats för uteplats. Fast jättekonstigt. Här kan man köra bil. Det är inte så trevligt. Man kan köra bil.
här och människor kanske sitter och äter fikar eller äter frukost. Ser ni, nu kommer en bil. Så det är sådär. Inte trevligt. Inte en trevlig, och därför har de inte möbler där. Det finns bara balkonger. På balkongerna kan man sitta utan problem, men inte på uteplatsen. Det låter trevligt. Nej. Varför röken ut från fönstret? Ja, jag tror det är vattenånga. Det kan vara rök om det brinner. Det finns en pizzeria tror jag där också. Det kan vara rök, men det kan också vara ånga. När vatten kokar blir det ånga. Det här måste vara olika förråd. Det är deras förråd. Förråd. Där man kan ha sina saker. Och där är det många brevlådor. Och det här är en busshållplats. Busshållplatsen heter Stenladan. Bussnummer 584. Förråd. Och gatan heter Steninge slottsväg. Det finns Steninge slottsväg. Vi ska kolla. Det här är karta över Sigtuna. Över hela Sigtuna och alla bussar. Och där är det Märsta. Märsta. Och här är det Steninge här. Steninge slottsby. Stenladan. Sista station. Så vi går här. Vi promenerar här. Ser ni, det är Skarven. Det är alltså Mälaren. Men den här delen heter Skarven. Den här delen, det är vatten, sjö. Sigtunafjärden. Och det här är Garnsviken. Det är bra, det finns namn på olika delar. Hörrni, jag kan inte hålla paraply och läsa samtidigt. Du har varit på den här... Ja, förut. Ja, eller hur Barbara? Det är sant. Jag har varit här på den där restaurangen i Stenladan. Det är sant. 2 år. Vad du kommer ihåg. Ja, jag tror det var för 2 år sedan. Exakt, för 2 år sedan var jag på den där restaurangen. Jag var ju där flera gånger. Men för 2 år sedan filmade jag. Här finns det en tidtabell. Titta, bussen kommer inte så ofta. Nu är det lördag. Och bussen kommer 1 gång per timme. Så nästa buss kommer 10:58. Om 1 timme ungefär. Ser ni? Och på natten finns inga bussar. Och på måndag till fredag, på vardagar, är det 2 bussar på morgonen och 2 på eftermiddag. Men inte så ofta. De som bor här har bil säkert. Men inte alla. Det är ju barn också som ska åka buss. Tråkigt att tänka om man missar en buss. Vad ska man göra då? Jag vet inte faktiskt. Här är det ett övergångsställe. Bo inte i Sigtuna på natten. Ja, eller sov. Eller så ska man sova. Ett övergångsställe. Bra. Kommer inga bilar här så det är lugnt. Eller promenera till stationen. Ja, så kan man också göra. Så, men det blir hur många kilometer till Märsta station? Det är kanske 8. Det beror på hur man går. Men då kommer det att ta 1 timme. Det är kanske lättare att vänta på nästa buss. Eller så, om man missar bussen hemifrån så kan man gå tillbaka. Man kan gå hem igen, vänta 1 timme och så kommer man tillbaka till busshållplatsen. Titta vilka fina balkonger.
Det jag gillar i de här husen, jag tycker om stora fönster. Kolla, de har jättestora fönster. Det här är ett nytt område och det är nya hus. Ett helt nytt område. Förut var det ingenting. Det var ingenting här. Jag tror inte det var skog. Eller så kanske var det skog. Men nu är det ett bostadsområde. Ja, varsågoda. Lite blommor. Färgglada blommor. När det finns färger. Annars är det grått. Grått och kallt och blött idag. Men lite färg är bra. När kommer våren? Alla bara pratar om det. Alla människor. När man träffar kompisar, då pratar man om vädret. Lite speciellt mycket just nu. Man säger att nästa vecka blir det lite varmare. Vi hoppas på att det blir varmare nästa vecka. Om man inte har ett busskort och ska åka från den här stationen, det är faktiskt inga problem. Kolla, här bygger de ett nytt hus. Det är fortfarande en ganska... som sagt, det är ett nytt område och de fortsätter bygga. Där kommer det också stå ett nytt hus. Det kommer så småningom. Titta vilka gator. Ciderfabrikens väg. Cider, det är det man dricker. Varför heter gatan så? Ciderfabrikens väg. Trädgårdsmästeriets väg. Vad är det för namn? Konstiga namn, eller hur? Så, där är det ett område. Vi ska gå dit. Här är alltså, de här är familjelägenheter. Eller det finns många lägenheter. Det är ett stort hus. Många stora hus. Med många lägenheter. Men där borta är det radhus. Radhusområde. Ett radhusområde. Ja, vad var det? Om man inte har ett busskort och ska åka buss eller tåg eller spårvagn eller båt, SL-båt finns det också. Då, det är inga problem. Man kan ha sitt bankkort, betalkort, bankkort. Och då blippar man. Blippa när man kommer in på bussen. Blippa kortet. Och det blir en biljett på betalkortet. Men då är det bara en biljett. En biljett per kort. Radhusområde. Exakt. De där husen, de är fina, eller hur? Kolla vilka fina de är i olika färger. Man får inte måla här. De är som de är. Man får inte måla om, byta färg. Man får inte byta fönster till exempel. Man får inte byta färg. Men det är radhus. Det är ett hus med många hus. Det är ett hus och som har 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 hus, 6 lägenheter sitter ihop. Så det är som ett hus. Och det som är fint här är att det finns en liten trädgård. Vi ska gå över på andra sidan. Titta, här finns det ingenting.
Lite så såg det ut innan de började bygga. Det finns ingenting. Det är ingen skog. Ingenting. Så de valde att bygga lite hus. Varför inte? Majid bjuder mig på kaffe. Tack så mycket. Så vi går över till andra sidan. Vad skriver ni? Gult blivit inplastad av konstnärer. Av konstnärerna. Gratis byggmark för fler hus. Jag tror inte det är gratis. Det är ändå Sigtuna kommun. Det är kommunen som bestämmer och säljer. Eller jag vet inte hur de har bestämt. Där ser ni, där är det också en plats för nya hus. Här ligger det gamla däck. Gamla däck som är målade. Det är kommunen som bestämmer vilka hus det ska vara. Vilket byggföretag som ska bygga. Jag vet inte om det är bostadsrätter eller hyresrätter som man får köpa eller bara låna, hyra. Titta vilken fin rad av radhus. Den är jättelång. Jättefint. Och byggmark. Skrivit fri byggmark. Men det är byggmark. Det är, jag vet inte, mark. Mark, det är byggplats. Ser ni, det är alltså ett hus. Det är inte vanliga lägenheter. Det är hus. Och det finns uteplatser. Man kan ha ett växthus. Man kan ha blommor. Man kan ha utemöbler. Sitta ute när det blir varmare. Det vill alla. Vi alla längtar till det. Vi längtar till värmen. Ser ni? Det finns utemöbler. Utemöbler. Det är möbler som man har ute. Oftast är, vilken fin stig. Så vi ska gå dit. Utemöbler, det brukar vara ett bord med stolar. Där man kan sitta ute när det blir lite varmare. Det är jättefint. Ej vinterunderhåll. Det betyder att det är som det är. Ingen kommer hit på vintern för att ta bort snö. Eller om det blir halt eller vad som helst. Så det är bara så där. Grinder är konstiga. Ja, jag tänker också. Men de är snygga. Kolla. Det är lite så att man kan ha häck. Men titta, alla har likadant. Så de här växterna, buskarna, de är likadana överallt. Det är samma sort i hela slingan. Ser ni? Så det är bostadsförening som har planterat. De som byggde hus, de planterade samma typ av buskar överallt. Så det finns en grind och en brevlåda. Ja, men lite annorlunda. Snyggt. Jag tycker det är snyggt. Snyggt, mycket fint. Vi går dit. Häck. Bux, heter det så? Det är så här kort. Det kanske kommer att växa, vi vet inte. Fin gräsmatta i alla fall. Och kolla här. Här är det ju, bakom varje radhus finns en tomt. Och ett förråd. Där är ett förråd. Här är det ett växthus. Så har man också utemöbler som är täckta. Eller så är det byggmaterial. Husen är fortfarande nya. Och folk bygger. Kolla här. De här buskarna.
Det blir jättefint när de får lite gröna blad. Då kan man sitta där på altanen och ingen ser någonting. Så de här buskarna kommer att dölja som en häck, staket. Och växthus. Jättefint. Där växer det lite lök. Det är trevligt, eller hur? Och kolla, överallt bakom varje hus finns ett förråd, en altan och en tomt. Och här parkerar de sina bilar också. Här finns det också brevlådor. Det var ju på framsidan också. Varför? Jag vet inte. Det finns andra typer av hus där också. Det är radhus. Här fortsätter det. Det är också radhus. 4 hus ihop. 4 stycken. Och de där husen, de är också jättefina. Också i olika färger. Ett orange hus. Rött och grönt. Och här är deras parkeringsplats. Bokborren inte tar död på. Bokborren. Oj, jag har ingen aning. Så kolla, och här finns det alla bilar och soptunnor. Jättefint, jag älskar det här. Det är liksom paradis. Allt är snyggt, likadant, trevligt. Runt omkring de här husen så ser vi en annan typ av buskar. Jag vet inte vad det är för. Men de är höga. Ser ni? De är höga. Och när det blir grönt, då kommer vi ju inte kunna titta in. Det blir som ett staket. Eller hur? Det kommer att bli jättefint. Just nu så är det lite sådär ser ni? Där är det bygggrejer. Inte så trevligt just nu, men sen blir det. Och de där, det där huset ser ju inte så trevligt ut. De håller på med taket. Ser ni taket? Taket. Vova iz Ukraina. Vova från Ukraina säger hej varje lördag. Varje lördag. Det är trevligt. Vi ska se nu. Nej, vänta. Så. Studsmatta. Och det finns tak. Tak över altanen. Eller över ovanför uteplatsen. Det behövs i Sverige. Och här är det ett staket. Ett riktigt staket. Brevlådor. Brevlådor. Och här kan de kasta sina sopor. Det är sopor från de där husen. Så om man bor i ett radhus, då har man en soptunna. Om man bor i ett lite större hus, då måste man ha sopstation. Det finns också en sopsorteringsstation. Men det här är bara för hushållsavfall. Det är det som brinner. Hushållsavfall. Och matavfall för mat. Grattis på födelsedagen. Jag fyller inte år. Inte idag. Jag fyller upp på vintern. Det är väl ett trevligt område. Det finns inga människor här. Eller de finns, de är hemma. Jag förstår det. Det är kallt. Titta vilka fönster. Jättestora fönster. Och som sagt så ser ni. Alla fönster är likadana. Och man får inte byta fönster. Man får inte byta fönster. Man får inte måla om sitt hus. Inte byta färg.
Det är många hus, det är ett stort område, det är många människor som bor här. Det här är Steninge slottsby. Här är det radhus också i olika färger. En parkeringsplats med vattenpölar. De måste fixa det. Jag tror kanske inte när de är klara med bygget så måste de fixa parkeringsplatsen. Det är inte okej, tycker jag i alla fall. Jag skulle klaga. Jag skulle säga aj, fixa. Jag tycker att de måste fixa. Ser ni? Det finns en vad heter den? Vattenbrunn. Så om det regnar så kommer vattnet och hamnar där. Men de här pölarna, de försvinner inte. Det är fel. Vattnet måste komma dit på något sätt. Så de måste höja lite. Avloppsbrunn. Det jag gillar i Sverige, det jag saknade i Ryssland, det är när det regnar här. Även om det regnar så är det ganska torrt på marken eller på asfalten. Vattnet försvinner direkt. Om det regnar jättemycket, det spelar ingen roll. Vattnet försvinner direkt in i de här brunnarna. Men i Ryssland när jag bodde, då om det regnar så ligger vattnet ungefär så här överallt. Så det är inte bra planerat där i alla fall. Men inte här heller. Kolla, det är fel. Det är fel här också. Nu går vi runt och tittar fel. Här är det fel. Och titta speciellt här. Det är ganska mycket vatten. Så varje gång det regnar kommer mycket vatten att samlas där. Så nej, inte så trevligt. Jag tycker inte det i alla fall. Så. Vi går vidare. Här har de parkerat sina bilar. Så här. Ja, okej. Ser inte så snyggt ut, men i alla fall. Här har de en liten mini sopsorteringsstation, miljöstation. Man kan sortera. Man kan ha slänga sina pappersförpackningar, plastförpackningar, matavfall, mat. Det är bra symboler också. Det här är restavfall. Man ser att det här är en säck. Och då kan det vara vad som helst där. Allt som går att bränna upp. Brännbart. Mat kan man också förstå. Det är ett äpple. Men inte ett helt äpple. Utan det är rester från ett äpple. Skrutt. Äppelskrutt. Det är när man kan se vad det är för avfall. Även om man inte kan läsa. Eller om man inte förstår svenska så bra. Så kan man förstå det är en flaska. Det är 2 flaskor där också. Men den där flaskan är utan färg. Nej, kolla, det är tvärtom. Och jag skulle tänka att det här är ofärgade. Ser ni, den är genomskinlig. Och här är vit, betyder färgade. Men de har skrivit lite annat. Ofärgade. Här glasförpackningar. Och här är färgade. Okej. Metallförpackningar och tidningar. Kolla här. De här luckorna, det är en lucka som man kan öppna, slänga sina förpackningar och stänga. Men på vissa luckor så är det ett lås. Det är ett lås så man kan bara slänga sina sopor här om man har en nyckel. Det är låst. Den här luckan är låst. Jag kan inte öppna den. Men den här luckan
är inte låst. Det finns inget lås. Här finns det ett lås. Varför? Jag vet inte. Det här är pappersförpackningar med ett lås. Plastförpackningar. Inget lås. Konstigt. Eller hur? Lite konstigt. Okej, vi går vidare. Barbara. Okej. Hej då Barbara. Barbara får titta på inspelningen. Alla live, de sparas på YouTube. Och man kan titta i efterhand. I efterhand betyder senare. När man har lite mera tid. I efterhand. Vi ska titta på liven i efterhand. Kolla, här finns det plats för ett nytt hus också. Vad ska de bygga här? Eller så kanske ska de bygga en sån här gemensam stuga. Ni vet, vad heter den? Vad heter det? Lokal. Det finns ju inga lokaler, jag har inte sett något. Men det brukar vara när det är många hus. Det är en ledig tomt, men jag tror inte att det ska vara ett hus. Det ska vara en lokal här, gemensam plats. Som man kan boka, man kan ha sina fester här. Man kan ha tillsammans, man kan göra något tillsammans. Och de har förberett redan. Ser ni, det finns några, vad heter det? Sladdar, kablar. Du får titta i efterhand. Ja, exakt. Så det ser ut som en sån här, ett gemensamt område. Varje hus en egen redskapsbord. Ja, exakt. Ett eget förråd. Det finns överallt. Ser ni? Det är ett hus och ett förråd. Redskapsbord. Förråd. För saker som inte behövs kanske. Eller som inte behövs. Just nu. Så kan man spara sakerna där. Man kanske har en cykel. Man kan inte ha en cykel hemma. Men man kan ha cykeln i förrådet. På vissa platser så finns det garage. Här finns det inga garage. Kolla, här finns det barn. Vi kan se. Här finns det barn. Här finns det inga barn. Eller så ska de bygga lite senare. Kolla vilka stora fönster alltså. De är enorma. Jag älskar stora fönster. I gamla hus, trädgårdshus. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag tror det är bara förråd. En bod, verktygsbord, redskapsbord kan jag också tänka mig. Men ett förråd eller ett förråd bäst. Jag tror husen är ganska nya och de kommer att fixa. Vi kan komma hit nästa år, om ett år. om jag fortsätter med liven. Kolla här, vad är det för? Det är också ett förråd. Ser ni? Jag speglas. Men det är tomt. Det är tomt. Det ser ut som ett förråd också. Med ett fönster. Det var intressant. Ett förråd med ett fönster. Eller så är det ett gemensamt förråd. Eller inte. Jag vet inte. Här finns det gungor och planteringsplats. Så där kommer man att plantera. Ser ni, här är buskarna också likadana. Det är samma typ av buskar. Det blir jättefint. Kolla, samma typ av buskar. Det blir jättefint när det blir grönt.
Och man kan också ha staket runt. Så man kan välja. Man kan ha buskar och staket. Här finns det bara buskar. Men de kanske kommer att bygga ett staket i framtiden. Kommer att bygga. Man behöver staket om man har små barn. Tänker jag så. Så att man kan släppa loss. Släppa ut sina barn. Så kan de springa här. Utan problem. Väggbelysningen är inte i kanten. Jo, kolla här. Det här är lampor. Belysning. Lampor. Men de står lite konstigt mitt i vägen. Eller hur? Kolla. Mitt i vägen. Men det är nog eftersom, kolla här börjar deras tomtar. Eller här kan man plantera någonting. Buskarna har de planterat. Det där är jättekonstigt. Jag tycker också det. Jag håller med dig. Det är jättekonstigt att de här stolparna står precis mitt i vägen ungefär. Så, de som har sista och första radhus eller hus på kanterna, de har lite större tomt, lite mer plats har de än de andra. Sen man kan ha, det finns också här vid sidan om. Och de här platserna, de är små. Så det är olika radhus har olika uteplatser, olika stora uteplatser. Det ser lite mörkt ut här, eller hur? Ser ni? Det är som att det är lite mörkt och instängt när det finns bara väggar runt omkring. Här är det lite mer luftigare. Det är luftigare, det finns mycket luft och plats. Man kan sola här. Sitta och sola. Men här är det lite mera plats. Så vissa, det där är en sandlåda. En sandlåda för barn. Det är många barnfamiljer som bor här. Barnfamiljer som flyttar in. En liten parkering där borta. Också bra. Men de flesta har 2 bilar. Då måste man ha 2 parkeringsplatser. Men det jag säger, det är ju helt okej att parkera längs vägen. Kanterna. Det går bra att parkera så. Också. Ett trevligt område. Det är första gången jag är här och promenerar. Där håller de på och bygger också någonting. Ett lite större hus. Eller också ett radhus. Så det här är alltså radhus. Svenska radhus. Och de är nya. Den nya modellen. Radhus. Det finns olika typer. Det finns en villa. En villa, det är när det är ett hus separat. Bara ett hus. Och så finns det ett radhus. De här är radhusen. Ett radhus. Och det finns också kedjehus. Kedjehus, när de är likadana. Men står med lite plats emellan. De står lite separat för sig själv. Det här, ja, jag bor i ett kedjehus. En villa, ett kedjehus och ett radhus. Det där ser ut som en villa. Det här ser ut som en villa. Det är ett hus. Och det är en dörr. En dörr bara.
Vi kan... Och där borta är det också ett hus. Ett likadant hus, men jag ser att det är 2 dörrar. Det är 2 ingångar. Det är lika stora hus, men det här är 2. Det är alltså ett radhus. Och här är det en familj som bor här. Då är det en villa. Och de har också ett garage. Och en lite större grindport. Vet ni, vi går dit. Jag blev lite nyfiken. Nu började det regna lite mer. Nej, det är inte regn. Kolla. Det heter hagel. Nej, vänta. Så. Ser ni? Det är inte snö. Det är inte regn. Det är hagel. Snöbollar. Små snöbollar. Hagel. Och verbet blir då det haglar. Och man kan höra det på snöboll blandat regn. Kolla. Barn är ute i alla väder. Svenska barn är ute i alla väder. Vi går dit och kollar där borta. Det är hagel, ja. Det är hagel. Den här stora villan har en... här kan man se hagel. Det är ändå ganska små bollar, tycker jag. Förut, en gång så var det hagel, jättestora bollar. Såg jag inte i Sverige. I Sverige brukar det inte vara så stort. Kolla, det här är en jättestor villa. Och jag vet inte vad det är för något. Det här är en altan kanske. Och det här är en arbetsplats, byggarbetsplats. Och det är folk som jobbar. De håller på och bygger. Hagel, nej inte fågel. Hagel. Schweiz säger man upp till 5 mm snöblandat regn. Mer än 5 mm hagel. Ja, så men i Sverige det här är hagel. Och nu är det slut. Nu är det slut. Undertexten. Ja, undertexten kommer efter videon. Jag ska fixa det. Det är när man kan inte ha undertexter live. Det är bara efteråt. Oj, kolla vad jag har hittat. Det är ett gömställe. Ett gömställe. För massor av... det är någon som röker här. Och slänger sina fimpar. Det här är cigarettfimp. Cigarettfimpar. Någon som röker här utanför. Ja, det är jättemycket. Och där ligger det också. Nej, vänta. Här. Där ligger det också fimpar. Cigarettfimpar. Och här också. Det är någon som gömmer sig här. Och smygröker. De jobbar. Det är bra. Jag ska inte gå dit eftersom ser ni, det är jättesmutsigt där. Det är lerigt. Det är geggamoja. Geggamoja. Mycket vatten, mycket sand, mycket lera. Vi går tillbaka. Vi går tillbaka. Det är som den som röker så här gömmer sig och röker. Det heter smygröka. Man smygröker. Man röker i smyg. Som en gammal pipa. Antingen röker du inte eller så tömmer du den. Man ska tömma den. När den blir full med fimpar så måste man tömma. Man måste tömma sin askkopp. Det här var askglas. Askglas. Det är cigaretter. Man gömmer sig och röker. Kolla, det är en barnfamilj där.
Jag ska inte komma närmare. Så man gillar inte, eller man får inte filma andra människor i deras bostadsområde. I Stockholm till exempel, om jag går i Gamla stan och det är folk, då är det inga problem. Det är en offentlig plats. Men inte här. Här är det ett bostadsområde. De bor här och man får inte filma. Det är inte okej. Jag skulle inte heller vilja att mina barn eller jag själv blir filmad. Det vill man inte. Man får inte göra det. I Sverige, det är ganska strikta regler. Vet ni, jag har hittat, kolla här. Vi kan gå här, den här vägen. Vi tar en annan väg. Det är en genväg kanske. Så man kan gå mellan två slingor. Där är det en slinga eller hus som står tillsammans ihop. Och där borta också, till höger och till vänster. Och det här måste vara en grind. Jag tror att man kan gå in den vägen också. Så man kan gå bakom och se lite saker. Här står det en hylla med allt möjligt. Med lite, inte skräp, men det man kanske ska slänga. Lite borstar, hinkar och sånt. Och här finns det en trappa upp och där finns det deras uteplatser. Ja, var det jättefint. Så man får bygga, här får man bygga hur man vill själv. Det är 2 rosenbuskar. På sommaren blir det rosor här. Det blir det är en sån här klätterros. Nu är jag som expert. Klätterros. Så den här rosen klättrar upp. Rosen klättrar upp, den är jättefin. Och det blir fint när det kommer att blomma. Och det här är rhododendron. Kanske. Svenskarna gillar inte bilderna. Men det handlar inte om inte gillar. Det handlar om att man det är integritet. Ja, var det också fint. Ett jättefint område här. En jättefin tomt. Faktiskt. De har skapat. Så här kan man vara på sommaren. Det är någon som är hemma mycket kanske. Det är integritet. Integritet betyder att man integritet, vad betyder integritet? Här cykelparkering, det är någon som gillar att cykla. En cykelparkering. Vad betyder integritet? Blommorna kommer när det blir varmare. Just nu så ser det inte ut som att det blir varmt någon gång. Vi hoppas att varmare blir det nästa vecka. Det säger jag varje gång, eller hur? Integritet. Vad betyder integritet? Det är lite som att varje person får bestämma själv om sina gränser. Det finns gränser. Integritet betyder att vara trogen sina egna värderingar och samtidigt agera ärligt och rättvist mot andra personer. Och att man är själv som en individ, har sina gränser och man får till exempel bestämma om någon ska filma dig eller komma nära till dig, komma hem till dig. Om det är
Det är inte bra att komma för nära människor eller filma dem och lägga ut på, ja, bara filma. Man behöver inte lägga ut någonstans, bara filma, inte okej. En liten rosa cykel och en gräsklippare står här. De är gömda också. De är gömda bak förrådet. Och här finns det också leksaker som är gömda bakom förrådet. Fast man kan också ha dem i förrådet, eller hur? Det där är en sån här borr för att kanske bygga staket eller plantera kanske. Eller staket, jag tror säkert staket. Och vad är det här? En sån här hopp, man kan hoppa på den. Studs någonting. Hopppinne. Vad heter den på svenska? Studs. Hopp. Man kan hoppa, man kan studsa. Verb. Att hoppa, att studsa. Pågå stick, är det den? Nej. Jag tror det ordet måste innehålla hopp eller studs. Studspinne, hopppinne. Integritet. Integritet har starka moraliska principer, lever efter dem. Integritet har också med etik att göra. Kolla på personlig integritet. Personlig integritet. Det är, man pratar om varje persons integritet. Här är det någon som har byggt kanske ett staket. Och här är det rester. Så de är också gömda här bakom förrådet. Och sen kan man slänga. Pågår pinne, är det sant? Och då pågår pinne. Jag ska kolla själv då. Den här hoppgrejen. Hopppinnen. Pågår pinne. Ja, jag vet inte. Jag tror inte det. Håller inte med er. Okej. Hörrni, klockan är ju ganska mycket. Och nu får ni titta på mig lite grann. Så, här är jag. Lite gul i ansiktet, eller hur? Men i alla fall. Det har slutat regna. Jag kan ta bort mitt paraply. Så, det är ett stort paraply och jag är faktiskt trött i armen. Det är ett stort paraply. Promenera 1 timme med ett stort paraply inte så trevligt. Så. Det var ändå fin promenad. Jag har tänkt på en sak. Vi har språkpromenader varje lördag i hur många år? I flera år. Varje lördag. 10:00 svensk tid. Tar vi en promenad. Utan uppehåll. Varför? Varför gör jag det? Men det är något jag gillar att göra. Men i alla fall. Så i flera år var det lördag eller söndag. I början var det söndag klockan 11 kanske. Jag vet inte, men det var samma dag, samma tid i flera år. Inte klokt. Man säger det är inte klokt. Men. Tirsa ska gå live på NT2 vandringen. Vi kan kolla på Tirsas promenad också. Jag är nyfiken. Marie har sina språkfika. Jag har språkpromenad. Hon har språkfika på söndagar. Marie Rödemark ifrån Duved, norra Sverige. Hon promenerar inte. Det är en liten plats. Och det är kallt där. Men hon fikar och det är jättetrevligt.
Så man kan också ha en så här kaffekopp, sitta och lyssna på henne. Jag gillar det. Jag brukar kolla ibland. Om jag har tid. Jag har små barn också. Så i alla fall så är klockan 11 idag och nu. Och jag säger hej då till er. Och vi ses nästa vecka. Och då hoppas jag att det blir varmare. Jag hoppas. Jag hoppas att det blir varmare. Alla hoppas. Jag hoppas att det blir varmare. Ni ska också lyssna på Marie och dricka kaffe. Ja, det är jättekul. Länk till Marie. Länken från Marie. Jag kan göra det under videon. Jag gör det under den här videon. Språkfika med Marie. Eller så kan man googla, eller inte googla, men söka på YouTube. Språkfika med Marie. Och då kan vi träffas där imorgon allihopa. Och prata och fika tillsammans med henne. Det är trevligt. I alla fall, tack så jättemycket för den här gången. För den här promenaden. Vi ses nästa lördag. Klockan 10. Hej då. Ha en fin helg. En fin lördag, en fin söndag och hela veckan. Okej? Och vi hoppas på fint väder. Hej då.